Ja, då har vi ett nytt bolag på scen här. Green Landscaping med vd Johan Nordström. Välkomna hit. Kör igång. Tack så mycket. Fantastiskt kul att vara här. Vi har ju haft en fantastisk resa med Green Landscaping som bolag och vi fortsätter ju den här resan. Jag vill också räcka ut en hand till mitt team som jobbar tillsammans med. Jag har fantastiska medarbetare. Och i våra ögon har vi byggt ett riktigt, riktigt fint bolag under de sista åren. Jag har ju då varit vd för företaget och varit en förmån under de sista 10 åren här, så att jag började i januari 2015. Så jag har hängt med ett tag. Tittar vi då på vad är det för bolag vi pratar om, så ett hem för entreprenörer är verkligen centralt för oss. Och innan vi utlägger texten kring det så kan man nämna lite, vad är det egentligen vi gör? Jo, vi tar hand om utemiljö. Det är ganska basic stuff. Vi klipper gräsmattor, vi tar hand om träd, rabatter, vi skottar snö, vi halkbekämpar. Vi tar hand om vägar. Vi har även då en landscaping eller finplaneringsdel som det är projektbaserad verksamhet. Det vill säga när man ska bygga om en stadspark eller man ska bygga om en idrottsanläggning eller någonting liknande, så gör vi den delen. 60% av omsättningen ungefär går in till offentlig sektor och motsvarande 40% går då in till privat sektor. Vi har ingenting till konsument egentligen. Så att vi trivs väldigt bra i de här segmenten och försöker verkligen stanna kring det vi kan. Att sen vara entreprenör, det innebär egentligen att vi är ett bolag som består av 50 stycken dotterbolag. Där varje dotterbolag jobbar lokalt, ansvarar för sina kunder, ansvarar för sina anställda och för de projekten de löper. Och det vi då tjänar på den här modellen, det är helt enkelt att vi har väldigt nöjda kunder. Vi har väldigt lojala och trygga medarbetare. Och vi har en lönsamhet som ligger klart över branschsnittet. Vi ligger nästan dubbelt upp på lönsamheten trots vår storlek då. Och det är klart att som aktieägare i bolaget, vilket vi också är, vi äger ungefär 20% av bolaget totalt. Så vi som arbetar i bolaget är långsiktiga ägare. Och det är klart att när vi har ett fint företag som tjänar bra med pengar, då ökar värderingen för vår egen del också. Så att ett hem för entreprenörer är grundbulten i bolaget. Tittar vi sen lite på siffrorna så tycker jag att vi har jättefina siffror. Vi har en omsättning som närmar sig 6 miljarder. Vi växer med 35% och det är då en CAGR under de sista 3 åren. Stor del av tillväxten kommer via förvärv. Den organiska tillväxten ligger på 5%. Vi trivs väldigt bra med en tillväxt på 5% för då växer vi med marknaden. Om man försöker driva en högre organisk tillväxt så riskerar man helt enkelt att man tappar projektet, man tappar kontrollen. Och då har vi sett gång efter gång att för aggressiv organisk tillväxt är inte bra. Så vi försöker hålla tillbaka den organiska tillväxten och däremot ligga på en dubbel lönsamhet jämfört med branschen som sådan. Och sen adderar vi då bolag som kommer in i gruppen, så vi gör investeringar via förvärv. EBITDA-marginalen närmar sig 9%, vilket vi är otroligt stolta över. Och det innebär också att detta är en asset light verksamhet. Alltså vi har en liten balansräkning. Så vi får ett väldigt fint kassaflöde utifrån den bita marginalen. Kapitalstrukturen, det är skuldsättningen då. Vi är ett förvärvande bolag. Men i och med att vi har ett starkt kassaflöde och ett lönsamt bolag så kan vi ju reglera hela tiden att hur stor skuld vill vi häkta på utifrån den förvärvspotentialen vi ser ute i marknaden. Så det är för oss en gaspedal och när vi ligger på 2,5 så tycker vi att vi ligger väldigt bra på det. Orderboken, det är ju ett tecken då på att vi har långa avtal. Många gånger har vi 4-5 år långa avtal, så då har vi en stabil orderbok. Vi brukar säga att inom finplaneringsdelen så vill vi ligga 3-6 månader. Medan på skötseldelen så ligger vi signifikant längre då, för då är det ju 3-4-5 års avtal med optioner. Så att jättefina siffror som vi är stolta över. Tittar vi sen lite på den utvecklingen då, så har vi då växt som jag nämnt, men framförallt vi har poängterat lönsamhetsresan vi har gjort under de sista 4-5 åren. Att vi kontinuerligt professionaliserar och förbättrar bolagen som kommer in i gruppen. Vilket innebär att vi har en stigande trendkurva på marginalen, vilket är otroligt spännande för oss. Så det är den resan vi är inne på. Så att vi är ett snabbt växande företag, både organiskt och via förvärv. Och som också kan förvalta bolagen som kommer in i gruppen genom att professionalisera dem. Och därmed får vi bättre marginaler. Och varför ska man då investera i Green Landscaping? Ja, det finns många olika skäl, men här nämner vi 3 stycken. Och det första är ju egentligen då att det är ju tittar vi på marknaden som sådan. Den är ganska trögrörlig. Den är väldigt stabil.
Man kan säga att gräs ska klippas varje år, man ska ta hand om träden, man bygger om löpande, det är budgetkopplade företag och så vidare. Det är en stor stabilitet, och det har vi sett under de sista åren då, när vi har haft hög inflation, vi har haft lite kris i olika sektorer. Påverkar oss inte speciellt mycket, så tittar vi på de sista två åren, alltså de sista 8 kvartalsrapporterna, så fortsätter vi att leverera trots att det är tumult på marknaden. Det är klart att vi har känt av en viss ökad konkurrens, men ingenting som vi kan hänvisa eller titta på i siffrorna, utan bolaget tuffar på ett väldigt bra sätt. Affärsmodellen som vi utvecklat under rätt många år, det här med att ligga nära kunden, lokal verksamhet och så vidare, den fungerar väldigt fint för oss. Så att vi ska elaborera lite mer på den. Och sen, det är en väldigt stor marknad där ute. Det finns väldigt många fina företag, och det är klart att då kan vi fortsätta att göra värdeskapande förvärv. Så att det är väl de tre huvudpunkterna som är viktiga för oss. Att det finns ett stort universe att fortsätta med M&A-delen. Att strategin eller affärsmodellen fungerar väldigt bra. Och det är en stabil marknad. Så tittar vi då lite på marknaden. Den växer mellan 3-6% year over year. Tittar man över konjunkturcykler när man går in i lågkonjunkturer eller recessioner och liknande. Det är väldigt mycket kommunal och offentlig upphandling bakom det här. Det är ungefär samma spänd. Det händer inte så mycket. Så vi vet att om en kund normalt sett har en budget på 12 miljoner kronor för att sköta ett ytterområde eller något liknande. Det gör man även i lågkonjunktur. Det händer inte speciellt mycket på den delen. Vi ser ju också då att de här megatrenderna, hoppar ner till den direkt, att urbaniseringen och vikten av att ha snygga, välskötta utemiljöer, det ökar hela tiden. Vilket innebär att budgetarna hos våra kunder ökar hela tiden. Så att på det sättet så är det en väldigt stabil marknad som växer med 4-6% per år. Så vi trivs väldigt bra att ligga på den här marknaden. Man kan då tycka att det räcker med att köpa en gräsklippare så kan jag konkurrera med er. Fullt så enkelt är det inte. De här upphandlingarna är ganska komplexa. Det är ju mycket lagen om offentlig upphandling. Vilket innebär att du måste ha rätt typ av kompetens i bolaget. Man måste ha referensobjekt. Alltså man måste ha gjort liknande saker tidigare. Man måste ha en storlek. Man måste också förstå vad är det egentligen vi ska göra. Så att det finns faktiskt en del barriärer. Så det är inte bara att komma rakt in och konkurrera med oss. Därmed inte sagt att vi inte har konkurrenter. För det är klart vi har konkurrenter. Men det är inte svängdörrar att komma in på marknaden. Det tar tid och kostar pengar att komma in på marknaden. Tittar vi sen på affärsmodellen så kan man ju säga att det här med entreprenörer och vara decentraliserad, det är en stor nyckel till framgången. Sen är inte det superlätt att genomföra i verkligheten, men det är det som faktiskt fungerar. Att kunna ligga nära kunden, kunna ligga nära projekten, ligga nära anställda och hela tiden ha fokus på lönsamhet. Och den har vi fått till på ett alldeles utmärkt sätt. Den andra delen som jag vill highlighta där, det är ju att vi har ju några av de bästa bolagen i Europa som ingår i gruppen. Och det är klart, när man har 50 bolag så har du en enorm kunskapsmassa i företagen. Och det handlar om att hur kan man ta den kunskapen som vissa av bolagen besitter, implementera i andra bolag som inte har samma intjäningsförmåga. Och få den modellen att fungera. Att man kan skapa ett sugande system, man berättar inte för entreprenörerna hur de ska göra, men man kan utmana dem att göra saker och ting på ett bättre sätt. Det är ju det vi har fått att fungera i bolaget, och det är därför vi kan ligga på 9% i lönsamhet när branschsnittet ligger på 4,5% och vi ligger på en stigande trend. Så mycket av nyckeln i det här är helt enkelt att vara best in class i det vi gör. Vi vill också slå ett slag för företagskulturen. Där vi är liksom decent people, making decent to turn in a decent way. Den är också väldigt, väldigt viktig för oss. Det ska vara långsiktigt, det ska gå till på rätt sätt, det ska vara hederligt. Det här är liksom superviktigt när vi tittar på hur man gör. Det är inte kortsiktigt, det är inget hästhandlande, utan det här är på riktigt. Och de entreprenörerna som vi släpper in i gruppen måste dela den här kulturella övertygelsen kring hur man tjänar pengar och att man är väldigt långsiktig i sin affär. Så att anständigheten är jätteviktig hos oss, och det är ju en del av affärsmodellen. Tittar vi sen på det här med M&A-delen. Vi pratar ju inte så mycket acquisitions eller företagsförvärv som att vi egentligen gör investeringar i bolag. Och den ömsesidiga investeringen. Vi investerar i en entreprenör. De väljer att investera i oss. Och därmed skapar man den här lojaliteten och affärsmässigheten oss emellan. Nu har vi då gjort ett ganska stort antal förvärv under lång tid. Och vi har hela tiden blivit bättre på att filtrera ut vilka bolag är det som mår bra i gruppen, vilka entreprenörer är det. Och då har vi också utvecklat ett filter kring, ja, men vad är det vi tittar på egentligen.
Och vi säger ju nej betydligt oftare än att vi egentligen accepterar att gå vidare med ett förvärv. Så vi har en väldigt stor pipeline av bolag som vi väljer mellan. Och det är viktigt att det finns ett universe som är stort nog så man verkligen kan välja de bästa bolagen. Och sen har vi valt en geografisk expansion men stannat kvar inom våra industriella segment. Så att stanna kvar inom finplaneringen och skötseldelarna, det är viktigt för oss. Och tittar vi då på urvalskriterierna som M&A-teamet gör, och de har varit framgångsrika under lång tid, det är helt enkelt att intjäningsförmågan är superviktig. Vi köper inga turnaround case. Det har visat sig gång efter gång att de bolagen som tjänar bra med pengar, de har en tendens att fortsätta att tjäna bra med pengar. Medan de företagen som då har en sviktande eller svag lönsamhet, där finns ofta större problem än vad du ser från början. Så att det första är, du måste ha en historisk performance när det gäller att tjäna pengar för att vi ska bli intresserade. När vi ser att den finns på plats, då kan vi börja titta på de kulturella delarna. Passar det här bolaget in? Är de långsiktiga? Vet de vad de håller på med? Och så vidare. Så att vi är noggranna i vår urvalsprocess. Vi behöver inte, vi är inte tvingade att köpa företag på det sättet. Utan när vi hittar rätt så gör vi förvärv och vi har en stark balansräkning för att genomföra det. Och här blir egentligen bara ett axplock på de förvärven som vi har gjort och den resan som vi har gjort. Givet tiden så har jag inte tid att elaborera för mycket kring de här delarna. Men vi köpte ju ett stort företag, vilket var Svensk Markservice, under 2018. De var ju lika stora som Green var självt på den tiden. Vi omsatte ungefär 750 miljoner. Svensk Markservice omsatte 850 miljoner, så det var en rejäl pjäs. Och det tog oss 3 år att få rättsida på de här två bolagen. Och sen under 2020-2021 kan man säga, det var där vi gick in i Norge och då började den här förvärvsresan på allvar. Och därefter har vi gått till Finland, Baltikum och sen ett år tillbaka i Tyskland. Så att det är väl den resan vi är inne på. Och tittar vi sen på vart är vi på väg med det här, så kan man ju säga att vi är ju i praktiken nummer 1 i Europa i dagsläget. Vi är nummer 1 på de marknader vi befinner oss, men det menar jag att vi är störst när det gäller omsättningen på de marknader som vi befinner oss på. Vi är det företag som växer snabbast i de regioner där vi är aktiva. Vi är företag som har den högsta lönsamheten och det bästa kassaflödet i de regioner vi befinner oss. Så att vi är på väg att bli nummer 1 i Europa. Det finns ett bolag i Europa som är större än vad vi är, men de tjänar inga pengar. Medan vi har ett väldigt fint kassaflöde. Så att vi har en väldigt bra strategi och är på väg att bli 1 i Europa. Det var väl det jag hade. Så därmed så tackar jag för tiden och öppnar upp för frågor. Stort tack, Johan. Jätteintressant. Jag tänker vi kan börja med det. Du upprätthåller ganska mycket vid det här med att ni har så hög lönsamhet. Ja. Vad är liksom, om man tittar på er utifrån så tänker man att det är svårt att identifiera synergier i en sån verksamhet. Egentligen, om man jämför med andra. Hur kommer det sig att ni då skapar stor lönsamhet? Det enkla man tittar på, det är ju kostnadssynergier. Man tittar på anställda, inköpt material och så vidare. Men det vi har lärt oss är att det här är ju en mycket mer en projektbaserad och servicebaserad verksamhet. Så tittar man måste givetvis driva projekten och driva verksamheten kostnadseffektivt. Men om du är bäst in class eller du är halvdan, ja men det slår kanske på 1 eller 2% enheter i vinstmarginal. Det är inte där du tjänar pengar, utan man måste titta på vad är kunden, vad är kundnyttan, vad är kunden beredd att betala för? Inte hur jag lurar kunden, utan om vi har ett projekt som säger att vi ska använda en viss typ av gatsten, vi ska ha en viss typ av bänkar, kan vi byta ut det mot mer kostnadseffektiva lösningar? Då kan vi också tjäna mer pengar samtidigt som kunden får en bättre produkt till en lägre kostnad. Så man måste jobba mycket mer med kunddelen. Och det är nyckeln till det. Det är mycket enklare att stå och prata kostnadssynergi och så vidare. Men det är inte riktigt där det bygger på. Den andra biten när jag pratar om att professionalisera bolagen. Vi brukar använda oss av Atlas Copco-modellen när man bygger huset från grunden. Och sen när man har den på plats, ja, men då kan man börja titta på tillväxt och så vidare. Vi gör ju exakt likadant i våra bolag. Vi tittar liksom på bolagen från grunden. Att ja, men funkar det här bolaget? Har de en motor som snurrar och tickar? Har vi liksom bra lönsamhet i projekten? Har vi bra anställda? När vi har kommit till den punkten,
Då kan vi hjälpa bolagen att ta nästa steg till att hur kan vi då lyfta lönsamheten genom att jobba mer aktivt med våra kunder. Och inte hålla på med misslyckade projekt eller vad det nu kan vara för någonting. Utan att man styr bolagen åt det hållet. Så det är väl det vi menar med att professionalisera bolagen. Och i och med att vi har några av Europas bästa företag och koncerner så har vi ju tittat på, ja, men vad gör de egentligen? Hur kan de tjäna den här typen av pengar? När jag har kollegor i branschen som inte tjänar några pengar. Vad skiljer de här bolagen åt? Och då jobbar vi aktivt med bolagen helt enkelt. Stannar de här bolagen när ni förvärvar in, stannar ledningarna kvar hos ESN? Som regel stannar de, men om man är liksom i branschen att förvärva bolag så får man ju räkna med att det finns en anledning till att de säljer. Mm. Så att, och det finns ju ett par lärdomar är väl att man ska inte köpa företag av 35-åringar och ge dem 100 miljoner. Det slutar sällan bra. Men har man en viss senioritet i ledningen och de kommer in, nej, men då vill vi att de ska stanna så länge som möjligt. Men sen egentligen som en del av onboardingen så sätter vi oss ner och diskuterar med entreprenörerna. Och det är tuffa frågor, för där diskuterar man ju familjer, man diskuterar framtid. Många gånger så har ju företagen familjenamnet som företagsnamn. Hur tar vi hand om det här på ett bra sätt? Hur ser vi till att vi får till en kontrollerad succession i bolagen? Så det är en normalt inslag. Så vi, om man säger, byter ut det. Det växlas ut 5-7 vd om året ungefär bland bolagen kontinuerligt. Mm. Jag tänker om man följer de här förvärven ni gör så är det ju lite fokus på kontinental Europa får man väl säga. Ja. Ska man räkna med det framgent också, att det är där ni liksom förvärvar just nu? Eller finns det fortfarande saker kvar i Sverige, men Norge, det finns fortfarande Finland. Saker kvar i Skandinavien. Mm. Vi gillar ju att bygga kluster så att man har 2, 3 eller 4 bolag inom samma geografi. För då har vi sett att de får ett utbyte av varandra också. För det är en av anledningarna till att man kommer in i gruppen, det är att man får kollegor. Så att ha ensamma bolag ute som isolerade öar, det är ingen framgångsrik strategi för oss. Men samtidigt är det ju som så att Tyskland är ju en okonsoliderad marknad. Vi är i praktiken 4 aktörer på gång i Tyskland samtidigt. Ja, men då har vi bestämt oss för att, ja, men vi vill bli nummer 1 i Europa. Och då får vi vara aktiva i Tyskland. Så lejonparten av förvärven under de kommande 2-3 åren kommer att ske i Tyskland. Men vi kommer givetvis att fortsätta när vi hittar fina bolag i Sverige, Norge, Finland. Så kommer vi att göra vad vi kan i så fall för att få dem med på resan. Så ett eller annat förvärv om året i respektive land och sen i övrigt så är det Tyskland vi fokuserar på. Mm. En liten fråga där. Du nämnde lite kort att konkurrensen upplevde ni hade ökat något. Yep. Vad tror ni, vad är drivande kring det? Ja, men det var ju byggkrisen som kom ju. Mm. Så att där då finns det ju en kapacitet och då börjar folk titta på, ja, men vad kan vi göra istället? Och det var ju 2 saker vi såg direkt. Det ena var ju att när man skulle spara på vissa håll så har man då skjutit vissa större projekt på framtiden. Då har man nått sparbetingen. Så istället för att spara på många små projekt så tar man en ny skola av 50 miljoner. Men bara vi flyttar fram den ett år i tiden så har jag klarat mina sparbeting. Det var det som hände. Och det är klart att då får ju vi istället för att göra, nu har vi sällan så stora projekt vill jag säga. Men då får ju vi göra desto fler mindre projekt. Så vi har fått jobba mycket hårdare för samma omsättning kan man säga under de sista 2 åren. Och det andra som hände var ju att helt plötsligt så såg vi att de stora drakarna, de stora byggbolagen, de gick in på mindre projekt, vilket de gör. Dels så insourcar de, så de gör sig av med entreprenörerna ju, eller underentreprenörerna. Och dels så gick de ner på de små projekten och började lämna anbud i 50-miljonsklassen. Det är ganska sällan man ser PR, men det ska ganska ligga i den typen av projekt. Men under en tidsperiod så var de där. Därmed inte sagt att de var konkurrenskraftiga. Men de var där och lämnade anbud. Så vi såg att antalet anbudsgivare nästintill dubblerades på de jobben som fanns. Mm. Mm, jag förstår. Jag tänker lite grann. 2023 gick ni i Tyskland, Europas största ekonomi. Ni är lite i Schweiz också, va? Ja. Yep. Mm. Vad tittar ni på för nya marknader? Eller har ni tillräckligt att göra i de där ni redan är? För närvarande så vi byggde ju en plattform egentligen. Så att vi bestämde oss för det är snart mer än 3 år sedan vi bestämde oss för att nej, men nu går vi in i Tyskland. Och ska man då lyckas i Tyskland så behöver man ha en stabil plattform. Och det innebär att vi öppnade upp kontor, vi anställde folk, vi lärde oss tyska, vi undersökte hur marknaden fungerade och så vidare. Och sen för ett år sedan
så öppnade vi upp med vårt första förvärv i Tyskland. Så det är den tyskspråkiga delen, så därav följer också egentligen Österrike och Schweiz, att vi tar det över en och samma, samma kontor så att säga, och därav att vi valde München där vi har vårt kontor då. Så att DACH-regionen, Tyskland, Österrike, Schweiz är väl det vi tittar på just nu. Ja, och då styrs det utifrån München med lokala resurser på plats. Så man ska i korthet inte räkna med pressmeddelande Green Landscaping går in i land X? Därmed är det inte sagt. Alltså, självklart är det som så att nu när vi finns där, ja, men då finns det ju intressen från Frankrike. Vi har intressen även från Östeuropa där vi har dialoger. Och det kommer ju sig av att man befinner sig och man rör sig. Och det är en bransch som pratar med varandra. Det finns ju mässor och alltid de ser vad som händer helt enkelt. Och det är klart att då kommer ju folk till oss. Och det är ju, man kan väl lägga ut texten lite där att det är ganska få strukturerade processer som vi är inblandade i. Utan som regel så kommer förfrågningarna antingen från bolagen direkt som känner till oss. För de har någon som känner till någon och det är branschtidningar och så vidare. Och ofta så jobbar vi via våra lokala entreprenörer. Ja, men vilka är de lokala spelarna som du känner till som är duktiga konkurrenter och som gör bra jobb? Som helt enkelt du kan se skapa värde i gruppen. Och då är det oftast vi som approcherar dem. Så jag har ingen specifik siffra på det, men mer än 80% kan jag säga rätt upp och ner på alla investeringar vi gör. Det är ju vi som kontaktar dem eller att de har kontaktat oss direkt. Det finns ingen mäklare däremellan, så det är inte en strukturerad process. När det gick som hetas till här för 2-3 år sedan under, innan vi fick problem så att säga. Eller innan marknaden fick problem för att säga. Då fick man liksom budbrev där man inte fick träffa management. Men hur kan vi ha ett kriterium där liksom kvalitet är viktigt? Vad är det för kultur i bolaget? Och så får jag inte träffa ledningen. Det funkar ju inte. Det är en bizarr situation. Nu när det har lugnat ner sig och de här, så att säga, ja, det har blivit en bättring på marknaden, det är tydligt. Så nu fungerar det på ett bättre sätt. Tycker vi. Jag tänker hela branschen som sådan. Jag tror ni är ju liksom unika i en börsnoterad miljö, för oss svenskar i alla fall. Det finns ju inte massa bolag som er. Utan jag tänker lite grann om man lyfter blicken. Hur ser marknaden ut i Europa? Ganska, oavsett vilken marknad man går in i, dynamiken, ser den likadan ut? Vi tittar på det politiska systemet och vi vill ha en politisk stabilitet. Vi vill hålla på med de här makrotrenderna, det vill säga urbanisering och hållbarhet. Ser vi att det finns det, och det var ju det vi tittade i den tyska marknaden, att, men hur fungerar den modellen? Hur fungerar vår modell på den här marknaden? Och det visar sig att vår modell passade ännu bättre i Tyskland och Mittelstand än vad det faktiskt fungerade i Sverige. Så att modellen funkar extremt bra där. Och det är klart att vi tittar på några andra länder också och säger att jo, men här funkar det. Men vi vill ha en låg politisk risk. Vi vill inte att politiska beslut ska säga att men nu har vi de här avtalen, ja, men skit i det, nu sänker vi budgeten med 50% och så gör vi någonting annat. Det passar inte riktigt vår modell. Givetvis har vi tittat på USA, hur ser det ut där? Ja, men då har du inte den offentliga delen på det sättet. Däremot har du en mycket större kommersiell del som påminner i mångt och mycket om den kommersiella delen vi håller på med i Sverige. Så att det finns skillnader och likheter, men vi tittar ju på marknaderna och är tämligen ambitiösa. Kul. Får bli slutord, Johan. Tack. Vi måste gå vidare. Stort tack för att du kom. Ja, jättekul. Tack så mycket.